Drottningholm brukar jag själv ofta besöka. Av den enkla anledningen att jag bor ganska nära. Kanske för en promenad i den vackra parken. Eller bara för att njuta av de varma svenska sommarmånaderna. Hit kommer också många turister för att besöka vad som ibland brukar kallas för Nordens Versailles. Men kanske också för att den svenska kungen och drottningen bor här. På 1500-talet var det just kung Gustav Vasa som ägde marken här och som lät uppföra en kungsgård med namn Torveshund. Men år 1579 lät hans son, kung Johan den tredje, istället uppföra ett stenhus som kort och gott fick namnet Drottningholm efter hans polska hustru och drottning Katarina Jagellonica. Men det var först med drottning Hedvig Eleonora som det nuvarande slottet byggdes. Det började år 1662 fram till 1750. Efter ritningar av arkitekterna Nicodemus Tessin den äldre och hans son Nicodemus Tessin den yngre, senare utnämnd till Sveriges första stadsarkitekt. Drottningholm räknas som ett av den svenska stormaktstidens främsta slottsbyggnader. Och på slottsområdet finns förutom själva slottet också de vackra parkerna. En fransk barockträdgård och en engelsk park. Perfekt för en sommarutflykt med familj eller vänner. Parken väntar en liten överraskning. I alla fall var det en överraskning för drottning Lovisa Ulrika som den 24 juli 1753 fick det lilla lustslottet Kina slott i födelsedagspresent av sin man, kung Adolf Fredrik. Kina slott, som också ingår i världsarvet Drottningholm, byggdes i den Kina-inspirerade stil som var högsta mode i Europa på mitten av 1700-talet. En stil som man då kallade för kineseri. Runt själva huvudbyggnaden finns flera paviljonger i samma stil, som tillsammans med slottet andas avlägsna minnen av långa seglatser till Fjärran Östern. Det ostindiska kompaniet, kryddor och porslin. Ett absolut måste är också ett besök på Drottningholms slottsteater, vilken anses vara den bäst bevarade 1700-talsteatern i hela världen. Det var under kung Gustav den tredje som teatern hade sin storhetstid, vid slutet på 1700-talet. Och ibland brukar han kallas för just teaterkungen på grund av sitt stora teaterintresse. På den tiden spelades här teater varje sommar med den svenska adelns amatörskådespelare i rollerna. Och det sägs att även kungen själv ofta var med på ett hörn. Det mesta här är original från 1700-talet. Både inredning, kulisser, dekorer och tapeter. Och även vind, våg och åskmaskiner som används under föreställningarna. Och uppe på den gamla tågvinden är det ett virvar av rep och hjul som håller ordning på det snart 250-åriga maskineriet. Och i ett hörn här uppe på vinden kan man också hitta namnen på många av de scenmästare som arbetat här genom åren.
ännu i denna dag spelas det föreställningar här på Slottsteatern. Så det är bara att köpa en biljett och vänta på att ridån ska gå upp. I den franska barockträdgården kan man avrunda dagen och strosa runt och kanske drömma sig tillbaka till ett gustavianskt 1700-tal, då trädgårdsidealen var att naturen skulle tuktas till något som var strikt och symmetriskt. Idag är det inte lika strikt längre, så det är bara att ge sig in i labyrinterna för en konstupplevelse. Men sen gäller det förstås att hitta ut igen. Jo, så kan det gå. Thank you.